Hej, hej och välkommen ska det vara till ett nytt avsnitt på kanalen Mustache Stick. Det är jag som är Pattan och det här är Dr. Apas hjärngympa. Eller Dr. Mankus Brain Training som faktiskt den här kartan heter. Det här är ett pussel. Mer än så vet jag faktiskt inte. Hej, vad gör du här? Nej, du kan inte göra någonting. Du kan inte varken prata eller röra på dig. Okej, det här är ett pussel. Och som sagt, jag vet inte så mycket mer än så. Så jag tänkte att vi får helt enkelt utforska det här tillsammans. Det kommer bli mycket, mycket trevligt. Kan vi ta på oss den där? Nej, kan vi inte alls. Nej, kan inte röra någonting. Här var det folk. Nej, men titta! Här kommer kungen. En kung. Vilken kung är det? Det vet jag inte jag. Men en kung är det i alla fall. Ja. Ska vi... Vänta nu. Där! Där är en sånt här litet... Hej, va? Hej, hej. Hej. Jaha, du säger hej men du går bara. Ja, hej. Okej, okay. Ja. Cool kille. Det ser ut som en... Nej. Jaha. Också en konstig kille. Men titta här sitter ni och har trevligt. Vilken käke han hade. Ja. Men jag tror att vi ska gå till det här utropstecknet. Finns det någonting mer här? Att utforska kanske? Vi ska se. Det var ju massa... Alltså det här måste ju vara uppsjö med YouTubers. Hej, hej! Säger jag. Kolla, det är Softis! Hej, Softis! Kan du säga någonting? Nej, han säger ingenting. Ja. Ja, det är inte roligt. Ja, nej, men det här måste vara... Det måste vara galet många kända Minecraft-spelare egentligen. Men, vi fortsätter. Här har vi Dr. Apas hjärngympa. Vi ska se vad som står här. Please read all the rules. Läs alla regler och sen tryck på den här knappen för att starta. Okej. Settings. Regler. Vart har vi regler? Info. Vad står det här? Du måste ha resource pack, det har jag. Musik, 50% jag har tagit av musiken. Jag tycker den var störande. Command blocks on, difficulty easy. Har vi det, man tror? Ja, det hade vi. Shaders off, okej. Och här står det skräp. Nu kör vi igång. Du trycker på knappen. Jag har tryckt fel knapp. Jag ska trycka på den andra. Okej, då gör jag det då. Nej, jag bara skojade över andra knappen. Men orka! Alltså! Nu kommer tåget. Vilken volym. Ja, men vi går in. Mot äventyret. Undrar hur långt vi ska åka. Okej. Det här är ett forskningsinstitut. Ett djurforskningsinstitut. Som vi är. Vad är du då? Bernard. Ja. Du kunde inte prata. Nej, det kan du inte. Du bara springer iväg. Spring iväg! Jag bryr mig inte! Ja, vi fortsätter. Tryck på knappen. Det känns som att nu är vi nära. Hej! Bob! Hej, Bob! Okej, vad säger vi här då? Okej, sponsorerna för den nya uppfinningen, de sitter i rummet och väntar på mig. Ja, men vi ska inte låta dem vänta någon längre. En knapp, vi trycker på knappen. Okej, vart är det instängd? Wow! Ja, det är en sån här... nu hänger jag med. Det här är ju för att desinfektera mig så att jag blir ren och fin när vi ska gå in i laboratoriet. Här får det inte finnas något smuts inte. Vad är här då? Stanna! Mary? Och du heter Harry. Mary och Harry. Vad ska den här heta då? Stu och Jerry. Då måste det finnas en Larry någonstans. Fast du ser ut som en Pippi Långstrump. Du kan inte heta Larry. Sybil? Nej. Jag tror de skulle ha såna namn som hängde samman. Nej, vad har vi här? Please use the elevator. Left elevator. Ja. Vänta, det är en kille där inne. Ja, men vi åker uppåt. Boop! Hej! Carl. Tänker inte prata med dig. Och du heter Sofia. Nej, dit ska vi.
Där var ju utropstecknet. In till rummet. Mötesrummet. Det är Soft, det är UFO menar jag. Är det han som är chefen? Nej, vad roligt. Både Softis och UFO. Kul. Okej, det av det jag förstår i alla fall, det är det här institutet har ju, eller forskningscentret har väldigt, väldigt smarta apor. Och de som sitter här är såna investerare som vill helt enkelt se hur de här aporna, hur de uppför sig. Vi får, det är 12 nivåer i alla fall, som det verkar vara. 12 nivåer, ja, det ska väl kunna, wow, vad händer nu? Det ska väl kunna mäkta med. Vem är det som morrar? Vem morrar? Är någon här ute? Åh, oh, kolla där! Den missade jag. Coolt! Men du, det där var fränt. Ja, mycket intressant, tycker jag. Här, men du lyser ju. Okej, jag följer efter dig, Bob. Det var så himla viktigt. Och du springer. Och kolla, han sidesteppar. Ja, men spring på bara, för all del. Vad heter du då? Ben. Okej, och så backar vi in. Ja, för så kan man också göra. Okej, vi har ett litet problem. Aporna sprang iväg alltså. Okej. Jaha, du vill att jag ska ta på mig en apkostym för att ni har släppt lösa apor. Ah, ja, men jag säger väl, jag vill inte den som är den. Hur tar jag på mig kostymen då? Men ta på... hur tar jag på mig... Jaha. Okej. Okay. Level 1. Good luck, tack så mycket. Det här kommer nog bli ganska enkelt. Level 1, vi ska göra en log, vi ska göra en workbench och vi ska göra planker. Det kändes ju väldigt, väldigt enkelt. Jag tror nog att det här kommer vi lösa på en gång. Jag hoppas att det inte är såna här, eller fortsatt såna här galet enkla saker. Men det brukar ju vara en sån här liten, första uppdraget är sån här enkel som man bara vill skratta. Just det, en log, den har vi faktiskt färdig. Då sätter vi ut en logg. Så, plupp. Han satte sig rätt också. Vi ska göra... Oh, nej men kolla här! Jag har ju faktiskt apkostymen. Man ser ju inte det när man ser mitt riktiga skins hand. Men här har jag ju faktiskt apkostymen. I alla fall, vi ska göra en workbench. Vi ska göra en logg. Så och så klarar vi det här uppdraget. Plupp och plupp. Tackar! Första uppdraget avklarat. Oh, jäklar. Allting bara försvinner. Häftigt. Alltså, det är riktigt nice hur du bygger upp allting. Okej. Vi ska göra en höstack. Vi ska göra bokhylla och svart ull. Svart ull. Där! Det är bara ta bort den. Behöver inte ens göra svart ull. Jag kan stjäla den. Så, och så sätter vi den så där. En hay bale ska vi också ha. Lite hö. Finns en workbench där inne? Nej, det gjorde det inte. Då får vi helt enkelt crafta den. Vi craftar en workbench. Jag känner mig ganska säker på att workbench är någonting som man kommer måste ha i varenda karta. Vi sätter det där och så gör vi så. En hay bale. Den är klar, då är det bokhylla. Men... Okej. Okay. Ah, där uppe var de. Där har vi bokhyllor som blir böcker. Så jag får bygga ihop en bokhylla igen då. Men det är lugnt, det kan vi. Jag vet exakt hur man gör en bokhylla. Jag har tillräckligt med böcker. Vi måste ha lite mer trä. Och det är ju 6 stycken träd. Inte träd, som träplanker om jag inte missminner mig. De och då så och så ska de där vara i mitten. Jajamensan, det var helt korrekt. Pattan kan. Bana nummer 2 avklarad. Okej, jäklar bara hoppa ut fort. Ja, det är fränt hur de bara tar bort den och hur det byggs upp igen. Ja, riktigt, riktigt häftigt.
Okej, okay, en melon, en jack-o'-lantern upplyst och löv. Men de kan inte, nej, de kan inte plocka bort. Jag måste där har vi en kista. Seeds behöver inte. Men stone pickaxe behöver jag. Jag behöver ha, vad då? Ja, jag behöver en shear. En shear. Där har vi ju pumphuvudet. Nej men titta! Här har vi ju ett järnblock. Behöver jag också. Men du, det här går ju snabbt. Jag måste ju ha lite såna här, lite vattenmelon. Vi ska ju göra ett sånt block också. Så tar vi och tar det. Men jag måste ju ha en workbench. Det glömde jag. Kom igen. Men jag kan göra en workbench där. Eller hur? Det kan jag göra. Så, en workbench har vi det. Sätter den där. Vi splittar på den. Gör en shear. Så. Så vi kan ta löven. Och sen så gör vi en vattenmelon. Så där. Nu. Nej, vänta nu. Vänta nu. Jag har ju missat en sak. Jag har ju faktiskt missat en sak. Jag måste ju ha någonting och få en fackla. Jag måste ha en fackla för att kunna göra jackalantern. Ja, men jag fick ju sten. Jag fick ju faktiskt sten. Jag måste göra en liten ugn. En ugn och sen behöver jag ha mer trä. För jag måste ju göra charcoal. Och hur man gör det vet säkert ni. Alla som tittar på det här att man, nu ska vi ta blanket där, man ska ta och bränna en sån där, en liten logg. Då kommer vi få charcoal. Behöver vi ha så där många? Nej, det behöver vi inte. Jag måste nog ha en planka till. Jag måste ju få en pinne också. Då tar vi den. Så där och charcoal, tack. Ja, det räckte med den. Trevligt, vi gör lite pinnar och sen gör vi en fackla, så där också trevligt. Och jag vet inte varför jag tabbade ut där, men det gjorde det. Det var här du såg det först på kanalen med Stashtick. En jack-o'-lantern, äntligen! Så! Ja men tackar, tredje level. Okej. Nu sa han just att apan kan göra en workbench och en ugn. Och det tyckte inte han var så svårt. Så nu ska vi... Ja, nu ska de försöka hitta på massa andra roligheter. Okej, okay, det här har varit lite end-aktigt. Vi ska ha purpurblock, vi ska ha endbricks och vi ska ha sand. Purpurblocken får ju... Jag tar bort den där. Då får jag dem. Så tar jag bort den där. 7. 8. Okej. Vi behöver... Och där har vi en... Oh, massa verktyg. Trevligt. Pickaxe ska vi ha. Vi behöver... Behöver vi mer? Men vänta nu. Stone... Jag måste göra en ugn. Jag måste göra en workbench. En workbench. Vi ska sätta dig där. Vi sätter dig där. Och sen så ska vi göra en... Vi måste hacka upp dem här så vi får kobbel. De kunde gett mig kobbel från första början. Det här tar bara en himla tid. Men, man ska inte vara bitter. Man ska vara glad. Det här blir roligt. Nu har vi jätteroligt. Så där, en furnace, en ugn, vi sätter ut dig där också. Då behöver jag chores fruit, de ska vi faktiskt, vi ska ju elda upp dem. Vi tar den där. För den kommer jag inte behöva till någonting. Vi kan slänga svärdet också, för den kommer jag inte heller behöva. Hade vi någonting här? Nej, hade vi inte.
Vi tar och tar bort dig också. Vi tar yxan. Ah, sådär. Så. En yxa. Vi tar och slänger in dig i ugnen också. Eldar upp allting. Men. Nu behöver vi hitta någonting här. Vi ska göra endstone. Och då måste vi ha några sådana här lite block. Men jag vet fortfarande inte hur jag ska få tag i... Kan man göra sand av de här? Nej, det kan man väl inte. Titta. Där är vi sand. Då behövde jag inte göra sand. Då skulle bara hitta sand. Vad finurligt. Så, då sätter vi ut den där. Vi... av tre. Om vi tar spaden också då. Och så ska vi sätta ihop de här. Då har vi fått de endstone bricks. Och nu är det bara purpurblocken som vi väntar på. Och det borde jag ju få om jag sätter ihop de här fyra. Eller hur? Visst är det så? Jajamensan, så var det. Vad bra! Då har vi klarat bana... fjärde banan, eller? Ja, level 4 klar. Fantastiskt. Och vad har vi här då? Okej, sten, en ugn och coarse dirt. Coarse dirt, det får man ju om man tar kobbel och det här. Ah, just nu försvann det, vad det heter. Där har vi dirt. Dirt ska vi ha. Tackar. Och vi behöver fortfarande trä. Gravel heter det ju. Gravel. Ibland så hänger inte hjärnan med. Så, då har vi lite plankor. Så vi kan bygga oss en liten workbench. Den bygger vi nu. Oj, sådär. Pang. Sätter ut. Tycker det är ganska fränt att man får det här apskinnet. Det var lite roligt. Vi behöver ju lite pinnar. Pinnar behöver vi och vi måste ha en... Åh, men titta, där är de ju. Hej. Vi måste ha så att vi kan bygga oss en pickaxe. Först en wooden pickaxe och sen en stone pickaxe. För det är det man måste ha. Det är viktigt. Så där har vi så att vi klarar oss nu. Jag tror det. Inte den. Så. Och så. Vad var det vi skulle ha nu? Sätter det där. Vi skulle ha... gravel... Nej, coarse dirt. Vi skulle ha en ugn och vi skulle ha en smooth stone. Men då hugger vi loss här. Vi gör det bara, helt enkelt. Jag behövde inte ha järn till någonting. Tror jag. Nej, det behöver vi inte. Ingen järn här inte, då struntar vi det. Men vi ska ju åtminstone ha lite sån här gravel också. Hur många gravel behöver man ha för att göra coarse dirt? Jag vet faktiskt inte. Men vi måste ju ha såna här kol. Annars kan vi inte elda någonting. Så det ska vi ta. 2, 3, 4, 5. Kan det räcka med 5 stycken? Det kanske gör det. Var det någonting där uppe? Nej, det var det inte. Det såg bara ut som det. Vi ska göra en liten ugn. Inte den som vi ska sätta ut. Utan vi behöver göra en sån och en sån. Nej, 2 såna. Så tar vi och eldar på den där så den blir fin som den ska vara där. Men vi behöver... Hur många är det? När man ska göra coarse dirt. Jag vet att det är ju... Det är ju gravel. Och det är dirt. Nu har bara 3 stycken. Så, nej, det var fel. Oh, där! Så var det. Jag hade tänkt att sätta dem dirt och gravel. Men det var till rätt. Där sparar jag massa tid. Jag kunde ha satt den där fel. Så, den var klar. Den är klar. Och den här ska vi bara hacka loss så den också är klar.
Och då har vi helt enkelt klarat nästa uppdrag. Eller det här uppdraget. Congratulations, level 5 complete. Tackar, level 5 är färdigt. Men då skulle jag väl faktiskt vilja säga så här att fortsättning blir i... Vad ska vi göra här? Magmablock, glowstone och nether bricks. Men det här kommer jag ta hand om i nästa avsnitt. För nu har vi kört i nästan drygt 20 minuter. Men kära tittare, glöm nu inte att skriva en kommentar, ge en tumme upp och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt i nästa Minecraft-avsnitt eller något annat avsnitt på den här kanalen med Stashtick. Men till nästa gång så hej då!